Hej allihopa och välkomna till en ny video. Jag har en topp här under så jag har satt tema orange idag. I dagens video så ska jag bara så här sminka mig tillsammans med er och svara på lite frågor. För att det är en del nya personer här på kanalen. Dels liksom från alltså Instagram men också här på YouTube. Så jag tänkte att jag måste klargöra en del. Klargöra en del saker, känns det så. Alltså gud, det är inte så att det har hänt någonting. Men ja, glöm inte att prenumerera på kanalen om du är ny här. Och att gilla klippet om du tycker om såna här giveaways. Oh my god, giveaways. Det var för att jag tänkte på att imorgon släpps ju, eller idag, när ni ser den här videon, så jag har redan köpt massa produkter från Kaja. Eller ja, deras nya produkt. Och jag kommer ha en giveaway. Så stay tuned for that. Jag har också massa nya produkter att testa. Jag har bland annat den här pastellpaletten. Som vi ska göra något riktigt roligt med. Jag börjar med en ögonbrynspenna från Beauty Act. Och jag har i färgen medium brown. Just det, första frågan. Vanliga frågan, hur mår jag nu liksom? Och jag mår mestadels väldigt bra. Ja, alltså jag mår ju väldigt bra om man jämför med många andra liksom. Jag har ett jobb jag tycker om, vilket är YouTube och Instagram. Och jag är liksom inte sjuk, jag har inte haft corona. Min familj är friska. Så jag skulle säga att jag mår väldigt bra. Men det är otroligt tråkigt att det har nu gått ett år liksom. Sen pandemin startade igång. Jag fick upp en sån här ett minne på Instagram att för 2 år sedan idag så hade vi en dagsfest hemma hos Felicia. Alltså det är så långt bort. Och då, jag vet inte, jag tror att det var typ först att det var uteserveringarna öppnade för 2 år sedan exakt. Och så då hade vi en dagsfest som började hemma hos Felicia. Och sen så avslutade vi den ute på stan. Och det är så jäkla långt bort nu. Det är okej. Vi klarar det liksom. Men snart kommer förmodligen liksom vi kunna vara ute mer. Hänga mer utomhus. Nej, men jag tar min primer här från NYX Marshmallow Primer. Som jag inte har testat tidigare. Som jag köpte här om veckan. Och som ni vet, allting jag använder finns ett länkat ner i beskrivningen. Oh my god, luktar så gott! Oh my god! Oj, jag tog mig för mycket panna. För er som inte vet liksom vem jag är och så. Och bara tänker, men gud, är du bara en YouTuber? Eller bara en YouTuber, du är en YouTuber liksom. Nej men såhär, jag är då 24 år gammal, jag fyller 25 i augusti, så jag är född 1996. Så snart är jag ju alltså närmare 30 än 20. Det känns ju sådär, men ändå helt okej. Jag skulle inte säga att jag har liksom, att jag får en så här åldersnoja riktigt. Jag köpte en foundation från Barry M, som ni ser är jättemörk, så jag tänker att jag ska använda den som cream contour, eller bara cream bronzer, eller bara sätta den i ytterkanten. Men ja, så jag har precis avslutat 3,5 år på Södertörns högskola. Jag har färgen 12, tror jag. Så jag tänker att jag inte ska använda någon foundation utan att jag bara använder alltså den här och concealer liksom. Så brukar jag göra på dagar. När jag inte ska sminka mig så mycket. Åh, herregud. Nej, men ja, så folk, eller ni undrar ju också så här, vad jobbar jag med utöver YouTube och liksom sociala medier? Och om, eller om jag vill hitta ett jobb. Och så här är det. Just nu så publicerar jag 3 videor i veckan till er. Som jag liksom, alltså jag får ju ingen hjälp med någonting. Alltså så här, jag redigerar allt själv, alltså jag gör allt själv helt enkelt, så det tar ju lite tid. Så här, jag kan inte ha ett jobb som är på 100%.
Jag skulle kunna ha ett jobb som är på 50%. Men, och det är det jag vill, ha ett till jobb. Men just nu så hade jag inte tänkt att söka något. För att så här, just nu är det ju amorteringsfritt och det gör att så här, jag har inte lika höga utgifter. Och då klarar jag mig på liksom, pengarna jag får in från sociala medier. Och det är ju otroligt. Alltså jag är ju så otroligt tacksam över att jag kan alltså jobba så mycket med det här och faktiskt göra det enbart. Jag förstår inte att det faktiskt är möjligt. Men det är ju tack vare er liksom och ert engagemang. Så liksom, tack så jättemycket för att just du liksom tittar på mig så att jag får göra det här varje dag. Men i alla fall, det jag skulle vilja jobba med. Jag skulle vilja jobba typ så 50% med att hjälpa till typ, alltså kanske typ lite så här rådgivning. För att jag är ju väldigt kreativ. Så kanske så sitta med... Jag kanske borde prata med Spli om det här. Mitt nätverk. Bara så här. Att jag skulle vilja jobba som... Alltså ifall de skulle behöva lite hjälp med hur de ska få sin kanal att växa. Alltså bara lite hjälp på content de kan göra. Ja men någon typ av creative director. För andra kreatörer typ. Jäklar vad snyggt. Jag sitter och redigerar här. Och jag håller på att säga att det här var så himla snyggt. Jag ser fullständigt galen ut. Men ja, det blir bättre, jag lovar. Men grejen är också så här, allt blir typ så här annorlunda när man lägger in det i Premiere Pro och när ni tittar på det än vad jag ser i spegeln. Så ha det i åtanke. Ja, nu. Det hade varit jätteroligt. Annars hade jag jättegärna velat jobba typ med ett mindre företag och bygga upp deras sociala medier. Hålla i deras sociala kanaler. Det hade också varit superroligt. Men jag tänker att jag kör på det typ efter sommaren. För just nu behöver jag ju inte ett till jobb. Och därför behöver jag ju liksom inte så skynda in mig i någonting. Bara för att typ så här, samhället inte anser sociala medier som ett riktigt jobb. Och jag försöker liksom bara ta vara på liksom, tiden att så här, nu jobbar jag enbart med det här. Och jag är jätteglad för det, för då har jag ju liksom tid till vänner och familj, vilket jag liksom insett är det viktigaste för mig. Och då kan jag ju liksom, jag kan ju vara flexibel och det är verkligen någonting jag är otroligt tacksam över. Att jag kan åka och spela paddel liksom mitt på dagen. Men att sen efter paddeln att det är då. Men då blir det ju så här, ah, men då jobbar jag mer kvällar och helger typ. Men det, jag är jätteglad för det. Vi har en sån här Fresh Face Cheek and Lip Tint från Barry M. Som ser superhärlig ut. Jag har i färgen Peach Glow. Jättefin. Och sen är det några som har frågat om min liksom utbildning och om jag var nöjd med den. Och jag läste ju då programmet Ekonomi, Teknik och Design. På Södertörn. Och sen läste jag till ett halvår för att få en ekonomikandidat. Och jag tycker om Södertörn. Sen så gick jag ifrån lite mitt program för att få en ekonomikandidat. Men det jag tycker om i Södertörn är att det är så mycket mindre skola än typ SU och ja, många andra skolor. Så det blir verkligen så här en familjär känsla och det tyckte jag verkligen var mysigt. Så jag är jättenöjd och sen just programmet jag läste tyckte jag om för att liksom varannan kurs var ekonomi, varannan kurs var en typ designkurs. Och det passade mig jättebra. Just nu har jag på mig den här busen från Mrs. and Mrs. Tanny som jag älskar. Och sen för att liksom få lite täckning här och fixa till den här randen. Ja, hur känns det att det var uttalandet om Kaja som satte dig på kartan? Alltså det är ju så med liksom Bianca att allting hon gör och allting liksom, ja, allting hon uttalar sig om, allting hon gör, det blir stort. Så det är ju helt sjukt. Men så jag är ju återigen tacksam över
att det var så många som hittade mig. För grejen som sagt, jag hade ju haft min kanal i 2 år. Och liksom försökt att göra en, ja, en kanal som, ja, ledde trafik till mig. Men ja, så i 2 år hade jag liksom 200 följare. Så det är supersvårt i början att få liksom följare och visningar. Om man inte typ får en push liksom. Att man känner någon eller att någon liksom uppmärksammar en på sociala medier. För alltså annars är det, jag använder Milks läsfötter. Så efter 2 år så fick jag lite mer. Ja, det var ju då jag gjorde videon med Kajas palett. Och det var då det hände någonting. Men jag har ju blivit liksom Kaja och Hanna. Och det är verkligen helt okej. För att det var meningen att det skulle bli så. Och nu sitter vi här. Och ni uppskattar inte enbart liksom Kaja-videor. Vilket jag tycker är skönt. Liksom att nu är det faktiskt andra videor som också får visningar. Och inte bara Kaja. Men nästa video är Kaja. Och om jag fick någon ursäkt av Bianca? Nej, det fick jag inte. Men det är verkligen helt okej. Eller så här. Jag ska ju på något sätt tacka Bianca liksom. Det är verkligen, ja. No hard feelings. Det var inte lätt. Det var liksom hennes första produkt. Och hon visste inte hur hon skulle liksom hantera ja, men kritiken på så sätt. Men okej, jag har 2 kräm highlighters. Eller flytande highlighters. Jelly highlighter här från Elf. Som är verkligen helt sjuk. Ser ni? Jag fattar inte hur jag ska applicera den för att inte förstöra något. Sen så har vi en dewy highlighter från Nathalie. Som känns som typ olja. Fin på läpparna. Där man inte skar den. Och nu har jag haft lite puder på. Om jag bara applicerar lite. Men det här är ren olja. Jag vill känna lite i den här. Åh, herregud. Oh my god. Gud vad fin. Jag tror så här Kajas highlighter kommer ut. Om jag tar lite från locket och så applicerar jag med fingret. Och så tar vi svampen. Usch, jag gillar verkligen inte att applicera. Jag gillar inte kräm, highlighter eller flytande. Men det var lättast tror jag att sätta på handen. Och göra så. Och det här gick mycket bättre. Väldigt fin. Den här kan man nästan jämföra med Kaja sen. Men den här var otroligt loose. Vi kan sätta på lite mer brons. Eller jag behöver typ inte bronzer. Jag känner bara för att sätta lite grann. Jag tar bara den här från The Balm. Samtidigt som jag berättar om min drömkille. Alltså jag har ju insett att, alltså humor och intellekt, nej men att, jo men humor och bara att man har intressanta konversationer med varandra, att liksom det är det som är typ viktigast för mig, att man bara klickar. Och att det inte känns så jäkla liksom krystat och svårt, utan att det bara är liksom trevligt. Ja, och sen så här, en drömkille. Ja. Alltså det känns som att stelt liksom om liksom ens ex tittar på det här. Men alltså så här, ja, men brunhårig, alltså brunt stort hår liksom hår på kroppen och liksom ambitiös, driven. Inte så himla så här mesig, utan verkligen så här, inte sätta mig på plats, inte så, men ändå att man kan diskutera med människan och att inte jag kör över. Sådär, för det är inte nice.
Är det säkert att handla på Shein? Ja, det är det. Alltså, de har typ världens bästa kundtjänst för att vara en Kina-butik. Okej, okay. Oj. Jag måste spraya på lite Dewy Setting Spray från Anastasia. Och sen så ska jag hämta MAC 10 Pot. Så fick jag fråga om jag driver liksom... Alltså, den var superfin! Ser ni? Elf Jelly Highlighter. Gå in och köp. Den lär ju vara asbillig. Jag har färgen Bubbly. Alltså, så himla fin. Och den ser verkligen så naturlig ut. Okej, jag fick fråga om jag driver eget företag. Ja. Jag har aktiebolag. Och det var för att när jag pluggade, om jag skulle starta en egen firma, för grejen man blir momspliktig över 30 000 kronor. Så jag bara, oh my god, nu måste jag börja momsa för allt jag tjänar. Och det kan man bara göra om man antingen har enskild firma eller aktiebolag. Och om jag hade haft enskild firma så hade inte jag, för då pluggade jag ju samtidigt, då skulle jag ha, det skulle bli väldigt problematiskt, för då skulle fasken heter det? Ja, i alla fall, det finns ju liksom en summa som man max får tjäna för att inte bli av med studiebidraget. Och då hade ju den påverkat. Så enda sättet att ta sig liksom förbi det var med aktiebolag. För då hade ju inte det påverkat min privata ekonomi. Så därför startade jag aktiebolag. Och här på kanterna liksom, försök att ta typ med fingret och bara blända ut det här. Nu ska vi hoppa in i den här nya paletten från Beauty Bay som är pastellfärger. Nej men jag dör. Jag vill typ använda alla färger. Men det kommer jag inte kunna göra. Jag börjar med den här lila. I alla fall. Se pigmenten. Wow. Väldigt bra. Och jag använder flärborste. Sen går vi in med den skuggan. Men jag dör för de här färgerna. Visst är de fina? Så otroligt fin palett. Och sen går vi in med den här rosa. Och så har vi bara ytterkanten, då blir det lite rosa. Nej men det här tog typ så här 2 sekunder. Jag fick hem en glitter, liquid glitter eyeliner, eyeshadow från Elf. Roliga grejer från Elf här. Som ser ut så, som jag tror kommer vara perfekt här. Så vi får se hur det går att applicera. Wow! Nej men... Den är helt perfekt i de här färgerna! Så gör jag lite som en cut crease. Sen har jag en ny eyeliner här från Beauty Act. Glossy Finish, som är en sån här. Jag brukar ju inte använda eyeliner som ser ut så här utan med en penna. Så vi får se hur det här går. Väldigt blöt, vilket jag gillar. Jag gillar den. Det är lite svårt att få till kanten här. Gud, jag har typ bara haft massa budget. Ja. Förutom Huda Beauty. Men jag älskar ögonen. De är så himla gulliga. De är lite svåra att få till liksom i kanten. Där blev den för lång. Jag kör lite samma som där uppe. Jag vill ta en eyeliner och sätta liksom överallt här uppe. För att rama in ögat lite mer. Vi tar en Fixing Fiber Brow Mascara från Beauty Act.
Så blir det lite mörkare. Jag ser att hela mitt ansikte är väldigt mörkt. Jag har en mikrofon Elf. Matte Magic Mist Set. Mist and Set. Jag hoppas att man inte blir för matt. För nu har jag ändå väldigt fint glow. Feels nice. Inte nöjd med mina eyeliners. Nu ska jag rädda här med mascara. Och jag har en ny här från Beauty Act Powerful Volume Impact Mascara. Otroligt stor. Den kommer bli otroligt lång i de här fransarna. Wow. Problemet med de här stora är att de lämnar märken bakom sig för att de är så stora. Och jag verkar fått lite eyeliner på mina fransar. För att de inte separeras. Nu blir det 40 fransar. Nu går jag bara med läpparna här från Beauty Act i färgen Subtle Blush. Som verkligen är min läppfärg. Och så har jag ett läppstift från Catrice. Mm. Så det luktar jättegott. Det är färgen 020. Det ska vara ett plumping. Jag hatar plumping. Och det är även det här glosset från Elf. Lip Plumping Gloss. Ja, usch. Så kommer det göra ont. Jag måste bara sätta lite så här ljust här under så att det inte är så mörkt ansiktet. Jag tar Catrice Poreless Perfection Powder. Alltså highlighten. Jag är helt kär. Jag har en sån här. Det här är då eyeliner i pastellfärger och jag fick en borste med. Jag vill verkligen testa. Nu kommer jag möjligtvis förstöra det här. Men jag tänker att vi måste ta den här lila. Jag tror nästan att jag blöta den här. Okej, jag lägger i lite vatten. Åh herregud. Lite, jag tror nästan lite mycket. Så, den ser så där nu. Wow. Jag älskar. Den är helt fantastisk. Och den borsten är så sjukt bra. Jag ska ta lite i den rosa också. Ser ni? Oh my god! Ja, nu var inte det här jätteplanerat liksom. Men oh my god, jag älskar den här. Kan man köra den över den svarta? Okej, ja. Det här var i alla fall den videon. Det här var ju, vinnarna i den här videon var den här paletten, definitivt. Den här Jelly Highlightern som är helt sjuk. Det är den här paletten också, tyckte jag var så gullig. Och läppglanset var inte alls så plumping som jag trodde, som tur var, så den blev faktiskt ganska fin. Gud vad jag ska leka mer med den här paletten, alltså herregud. Ja, jag tyckte det är jättebra och liksom de här två var superbra från Barry M. För ni ser, alltså jätteglowy. Bra, så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon, att det var lite så här snickelsnack. Men ja, jag tycker det är lite jobbigt att prata om typ jobbet som, alltså att jobba med sociala medier. För att alla har såna jäkla förutfattade meningar. Vilket jag också hade.
Och jag är så rädd för att bli missuppfattad. Det är liksom skräcken i livet. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa. Hejdå!